Hej på skolan med FSIM! Välkomna ska ni där vara tillbaka till en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är Rögle BK mot S... I alla fall det är Rögle BK mot säsongsläge guld och det är Rögle säsongsläge helt enkelt idag. Och jag har inte kört här på sjuk länge. Jag har inte kört här på flera veckor, månader, år. Jag har inte kört här, men ja, sen januari i alla fall, och jag har inte kört här på minst en månad, så men nu har jag typ kört lite, men inte jättemycket, va? Så vi får se hur det går, men anledningen att jag pausar var att jag pallar inte lägga ut Rögle säsongsklagare, och jag kommer inte palla köra ut så mycket Rögle säsongsklagare resten av säsongen heller. Jag kommer nog fokusera på derbyt och typ Frölunda-matchen på söndag och lägger ut derbyt och Frölunda matchen är väl det, och Luleå typ kommer jag lägga upp. Sen resten däremellan som jag inte har lagt ut kommer jag tyvärr inte lägga ut, som sagt. Och då kommer jag inte spela in heller matcherna då, troligtvis. Jag kan spela in matcherna men utan ljud typ. Det här är kvällens line-up i alla fall. Vi har Dennis Erberg, Ted Butén, Adam Tambellini och sen Lucas Ekestor Jonsson och Ryan McKierna. Sen har vi Liam Rissell, Ludvig Larsson, Tyler Keller, Tony Sund, Allen Esund. Sen har vi Adam Esund, Brady Ferguson, Anton Bengtsson, Stolinas, Fögen, Fredin, Valinda och Jonsson. Och varför vi har framförallt Lesund i laget är för att jag vill ha Lesund i laget. Och sen har vi Keller i laget för att jag måste ha Keller i laget. Varför? Jag tänker inte vara in några andra spelare som inte finns i klubben eller har funnits i klubben den här säsongen. Keller har funnits i klubben, tyvärr han lämnar. Lesund finns i klubben, tyvärr han skadar på riktigt. Men jag kan ju inte köra Sar. Det kan man inte ändra nu. För jag kan inte få honom, jag kan inte få Music, jag kan inte få Kemelainen. Vilka mer kommer inte? Har det kommit någon mer? Jag tror inte det har kommit någon mer. Så, och då är det väl Keller som har lämnat, den enda som har lämnat nu typ i slutet. Och som sagt, jag kan inte få de andra spelarna, så jag måste köra Keller och Lesund måste jag tänka sig kanske inte göra, men jag kan köra Johannesson, men jag har ju liksom ingen extra back förutom Johannesson då, så eftersom det här är spel och jag ändå inte kan köra saker med en Music, så kör jag Lesund och Keller laget. Bara som ni vet, som ni inte vill. Om ni undrar lite varför det ser ut så. Annars kör vi Lucas Ekestor Jonsson som sagt, Ryan McKenna, Tony Sund, Elias Valinde, William i förnamn och Samuel Jonsson på backsidan. Ja. Det har gått bra hittills i säsongen. Vi får sätta. Det är derby mot Malmö. Vi ses i Catena Arena. Förra derbyt var vi med 3-1. Tyckte jag det stod. Det var väldigt länge sedan jag spelade in den matchen. Den kommer dock komma nu ändå. På torsdagen i Malmö Mög Arena. Möglaget. Och det vet inte jag om. Men vi får se om Malmö har klart kontakt när den här matchen kommer ut. Ja, det var ju så. För de håller på att kolla. Men tänkte säga. Men de har... Vinner Djurgården nu den här tisdagen, den här veckan, så troligtvis Malmö kommer troligtvis Malmö kvala. Däremot vinner Malmö mot Djurgården så kommer de troligtvis att inte kvala. Dock måste Malmö vinna på ordinarie matchtid för att säkerställa att det inte är kvalspel. Sen är det mycket mer stor chans att de faktiskt inte tar några poäng alls, som de möter för oss två gånger om och sen Luleå som de har väldigt svårt för. Vi å andra sidan ligger etta uppe här i Rögle säsongsklagare. Malmö ligger där borta några för mig också här i spelet. Så vi ligger etta i spelet som på riktigt. Dock på riktigt har vi Luleå och Hacke här med en poäng med en match med spelare som möter Timrå den här onsdagen. Måndag blir det. Måndag den här veckan. Får se hur det ser ut så. Nu vet jag inte hur det ser ut. Ni kommer veta det. Så när den här videon kommer ut. Och då kanske vi om Luleå jättelänge. Som Timo kanske lyckas senare. Ja, vad fan vet jag. Vi rullar igång med videon i alla fall.
Det var sjukt länge sedan jag spelade på den här setupen typ. Jag har kört lite Forza men den där typ. Forza som är världens tråkigaste spel. Jag har inte fastnat på Forza riktigt. Jag har inte fastnat på något spel. Eller varför är det så? Tebbet igen, tänk jag. Åh, det kommer snart för tre. Ja, nu får ni veta i episoden sen. Bristet, Ekstor, Jonsson i assist. Eström och Hoppikin i alla fall. I vår kassa är det i alla fall Kristoffer Rifalk. Ska det vara som står i kassen? Någon undrar. Brithet. Ted Brithet. Vi kan igen lägga ner. Det är någon annan mål som står i kassen. Irving. Kanske någon junior, inte vet jag. Eller någon annan. Proffs. Det kanske är för stor Jonsson. Markera för Ekestrup Jonsson. Kommer man ut från ingenstans. Vet inte vad man hittar. Hör klubba. Såg ingen hör klubba heller i den situationen. Men ni vill inte visa. Vem har håll? Bästa håll egentligen. Takes the puck at the point. Falk är med. Lavit av markerarna. Ingen utvisning där. Nice play shorthanded as they get control of the puck. And the puck clears the zone. Pass into the middle of the ice. Some solid defensive work in their own end with the poke check. From point blank. Vi fattar det. Rögle täcker bra. Malmö vågar inte lägga in den pucken mot mål. Det blir en blockering på den. Persons ready to take the possession while undermanned. Trying to clear. And they do just that. I thought they did a pretty good job there, James. That's a time you can get yourself running around in the zone. They didn't get there. That's moved up ahead. Det sa han Rögle åt. Det är fullt taliga. Still intact after a solid effort by the penalty killing unit. You work so hard to get yourself back in the game. You earn a power play and then you fail to cash in. So they still trail by one. The game will continue at even strength. The Red Hawks will play it against the boards. Broken up with the stick in the defensive end. Mot Sajan Jonsson och då är det här perioden slut. Vilket resulterar i resultatet 1-0 till Rögle. Tyler Keller gör målet. Man hade inte så många skott på mål. Man hade 3 och vi hade också 3. 4 minuter bort blev bara 3 skott. En powerplay. Bra testkort. Det är ingenting. Som Malmö gör. Dock har de många skott utanför. Ja. Alltså, de får man inte se på spelet. Ja, det är lätt att se det. Gustav Jonsson. Bryn Larsson. Jag skickar på Kellers klubba. Jag skickar på tabellen. Man är inte på topp 10. Som det brukar se ut mot Malmö så är det bara ett mål. Det är vi som har gjort det. Det är bara 5-4 skott.
till Malmö på mål den här matchen, alltså på två perioder. Det har inte hänt någonting när på. Det är ju bara vi som har varit på svarszonen och svarade riktigt bra mot Malmö som försökt skapa offensiv. Luta ner. Jag måste genjaga. Det blir vi. Det kommer två mot ett läge. Och Jonsson lurar honom perfekt. Då ska vi gå på byte. Och Sun. Malmö skapar farlig chans. Brady Ferguson. Den är till Irving och då kan vi få blockering. Jag jobbar efter det. 13 minuter kvar. 3 vunna teckningar. Så mycket på de här 13 minuterna. Stolenas. Linus Hedin, han har styrning för Samuel Jonsson. Rögle som nyligen har tagit ett Champions Hockey League-guld. Jagar för fort mot sitt första SM-guld. Och vi ska se om vi kan göra här. Silver Gård, Rifak rädda. Två gånger om. Ingen utvisning. Jonsson vill ha utvisning. Där kommer målet alltså. Solklara utvisningar på Sylvegård som ska åka ut direkt. Där gör de reduceringen. Rifa kan inte hålla all. Och jag får inte med mig allt heller för den delen. Solklara hakningar och allting. Men nu måste Rögle jaga. Får inte tappa det här. Hitta in! Tablini! Det är mål! Adam Tablini är mål! 3-1 till Katjana Arena. Det är 3-1. Rögle BK drar ifrån igen. 17 mål den här säsongen. Adam Tablini. Vilket fan mål du. Och även här som jag har ju det i kämpelsen. Vi tappar här på övertid. Lerby. Ska han hitta kassen, Tambellini. Försöker hitta utbucken här. Kommer målbud. Akena. Det var riktigt varmt här då. Än så blir ni där. Nu kör vi mot det sista. Europamästarna. Nu kör vi. Bengtsson! Det är avgörande för Bengtsson. Serierna på den gång. Avgör, vinner derbyt. Och vi kör Malmö. Vi vinner med 4-1. Malmö är så dåliga för oss. De kommer inte kunna där vi är mot oss. För vi är för bra den här säsongen. Vi kan spela 1000 matcher. Vi kommer vinna alla. Europamästarna från Ängelholm. Ja, säkert. Finns det slutspelsplats redan? Ja, vi är faktiskt redan klara för slutspel här. Jag ser ingen utvisning där. Vad händer? Jag ser ingen utvisning. Jag ser bara någon som faller. Linus Hodé jobbar ut det sista. Rifalk. Rädda sista. Rögle BK vinner. Rögle BK vinner. Med sista. Tack för mig. Längd. Inte i
faktiskt där man hörs. Det är lite bra kvalitet faktiskt. Det är det. Rätt 13 har slutat skotten, inte så mycket på mål. Malmö har dessvärre kanske 10 skott utanför, antar jag. Så det blir ju ändå över 20 skott. Rifalk är över 90% idag. Matchens lira, just det, matchens lira är... Nej, det är jättesvårt. Matchens lira är i Rögle. Gå till en spelare som har varit sjukt bra ikväll. Och det är ju såklart nummer 16, Lukas Ekeståhl Jonsson. Med den här jävla brytningen i försvars... Spelet i friläge 2 mot 1 läge, alltså det var magnifik. Lukas Ekeståhl Jonsson får därför... matchens lirare. Ja. Hulu. Kolla tabellen, vi är klara för slutspel. Med 10 matcher kvar. Här är jag, ska kolla Rifalk. Kristoffer Rifalk. I sinnessjukt att jag sa, han har 88 i räddningsprocent medan Klang har 86. Och han släpper in två puckar. Alltså det är sinnessjukt hur man inte kan ha mer räddningsprocent för det spelat alltså. Mina målvakter har alltid dålig räddningsprocent. Han har 22 vinst. Alltså det är... Ja, jag förstår inte. Ja. Fast det är väl bara för att jag har gjort spelet så dåligt med tanke på... Jag tror det är skillnad om man kör på proffs typ. Om man är bra på spelet så tror jag det är skillnad om man kör på proffs typ. Då kan... Ja, jag skiter samma. Vi Europamästarna vinner mot Rövjökarna, 4 samtliga matcher. Vi kan gå in och kolla hur de såg ut. Vi börjar i september 2021 och vi vann med Malmö. Första matchen är en jävla knasig match. Ett jävla fint derby med, som vi tar första hemmaderbyt. Första vinner första matchen för säsongen mot Malmö. Sen så kommer då nästa derby där vi vinner med 1-0 borta i en match. Vi gör målet, sen håller vi det bara, så Malmö har ingenting att säga om det. Sen vinner vi med 3-1 här. Okej, det brukar bli rätt mycket mål. Men det känns som att det blir lite mål. Vi vinner den här matchen också, 3-1 borta. Kommer inte ihåg den överhuvudtaget, om vi förtjänar vinna den eller inte, men vi vann den ändå. Jag kommer med, det här finns inte i minnet den här matchen. Första och andra matchen finns i minnet, de som är jämnast. Sen kom 3-1, ingen aning vad som hände i den här matchen. Och sen såklart den här matchen, 4-1, vi vinner 4 samtliga derby. Där har ni bevis, Malmö får 0 poäng mot oss. Ja. Okej. Okay. Det är fan... Det kan bli en lång video det här faktiskt. Vi lägger och sen kommer vi. Vilka lag kommer inte ha chansen på topp 6? Jag antar att Leksand, Växjö och Frölunda är nog klara. Och Färjestad tror jag. Säkra Linköping eller de här får den. Djuren ligger där brinnas för Skellefteå. Malmö ligger faktiskt på topp till plats. Som då ligger med Timrå här igen och ska jag och Örebro ska jobba om en kvalplats. Ja. Vi kör inte kvalplats på det här spelet, så det är laget som åker i. Ja. Ja. Det kommer nog inte bli något mer rolig säsongsläge om vi tar guld i år. Det här säsongen alltså, det är roligt säsongsläge. Om jag ska hålla på med YouTube vill jag göra lite annat och göra lite annat content. I alla fall. Ja. Ja, vi vinner matchen.
I alla fall. Fyra äter mot övriga. Om ni gillar videon, glöm inte tumma upp den. Kommentera, prenumerera, slå på notifikationen för att inte missa någon video. Länk till Instagram, skit och allt sådär finns i beskrivningen. Jag tror Twitch-kanalen också finns i beskrivningen, streamar knappt. Kanske börja någon gång i livet. Vem, vad vet jag. Ja, om ni, ja, som sagt. Gör allt det där, kommentera om ni vill, tumma upp klippet, prenumerera, stå på notisklockan. Det är sjukt många som tittar på mina videor som inte prenumererar och har på notisklockan. Så gör det. Ses vi i kommande videos. Får ni gilla, ha det som bra. Och hej då, helt enkelt.